Hej och varmt välkommen till podcasten Kosmiska samtal, där jag, Sol-Karina, pratar med David Gran om olika saker här i livet som vi filosoferar kring. Och idag tänkte vi faktiskt prata lite grann om framgång och hur vi just nu tänker kring framgång. Så jag säger hej David. Hej, hej Sol-Karina. Kul att se dig igen. Tack detsamma. Vi sitter ju via Zoom när vi spelar in, så därför ser vi varandra. Framgång, vad är framgång? Ställer du en fråga till mig, ja. så vet inte jag vad som menas med framgång, ska vara ärlig. Jag vet ju hur, ur det mänskliga perspektivet på något sätt med företagsandan och det här, att framgång är att få pengar. Det är att ha hus och man ska skapa sig ett rykte och bli känd. Man ska synas på media. Kanske vara influencer. I alla fall tjäna mycket pengar. Ja, det är framgång. Jag tänker på framgång har ju förändrats då kanske i så fall. För 20 år sedan hade vi ju inte så mycket sociala medier. Så då måste ju framgång ha varit något helt annat. Men du, ja. Men jag tänker så att finns det framgång i samhällets ögon och finns det personlig framgång? Det var dit jag ville komma, att man måste liksom gå ner på nyanserna för att kunna lista ut det där. Och personlig framgång, det är också svårt, för hur medveten är en människa egentligen? Det är det som måste avgöra om det är äkta framgång. För jag till exempel skulle ju kunna gå skolan och så säger alla vad jag ska bli, vad jag ska gå för utbildning. Mina föräldrar säger, lånar ut pengar till mig. Här får du pengar så att du kan gå den här utbildningen. Så att du får det här fina jobbet så att du kan tjäna pengar. Och så alla runt kring mig hurrar och hejar och tycker att jag är jätteduktig. Och då tror jag kanske att det är det här jag vill göra. Och så når jag stor framgång. Men kanske när jag är 55 år så inser jag att det är ju inte det här jag vill göra. Men jag har ändå satsat så mycket pengar och tid på det här så att jag kan inte vända om. Jag kan inte göra något annat för jag har ju en begränsad tid här i livet. Så då blir den där framgången till en tragedi istället. Så på något sätt så vill jag vända det här till att som vanligt måste man hitta sig själv och komma bort från grupptryck och andras värderingar och lista ut vad är det jag vill. Och det är de små sakerna som liksom kan vara en framgång i livet. En framgång är ju också att jag hittar mig själv. En framgång är att jag listar ut vad jag vill göra. Det är en framgång. Ja, för jag tänker framgång. Om jag tänker på hur ser jag på framgång. För mig är framgång att jag verkligen kan göra det jag tycker om att göra. Om man säger så. Framgång för mig det kan vara att få sitta och läsa den där boken som jag längtat efter. Eller att få skriva den där boken. Eller få lära ut reiki. Eller vad det nu är. För att jag tycker det är roligt. Jag känner hur det liksom bubblar av positiv energi i mig. Det är för mig framgång. Och jag tänker så här att sån framgång är ju väldigt, väldigt personlig. Men den får mig att må bra. Och det där är också en intressant sak. Att jag har ju valt att jobba halvtid. Jag vill inte jobba mer. Och då möter jag ganska ofta människor i samhället som säger, jaha, jobbar du bara halvtid? Vad gör du resten av tiden då? Har du något annat jobb? Ja. Och de låter väldigt oroliga att jag inte ska klara mig. Kommer pengarna verkligen att räcka, David? Och då säger de, ja, jag jobbar en halvtid här och sen då jobbar jag för mig själv och gör precis det jag vill göra. Och då händer det någonting i människor att det kan uppstå en liten gnutta avundsjuka. Att varför jobbar inte jag halvtid? Och sen tänker de till, ja men det är för att jag vill ha mycket pengar. Annars klarar inte jag mig. Och sen blir de tysta. Och blir förundrade. Så att det är väldigt vanligt att jag möter just den där reaktionen. Men det är som du säger, det är en framgång för mig att ha listat ut att jobbar jag heltid? För jag har gjort det mer än heltid. Jag hade inget liv då. Jag mådde inte bra för jag är väl lite konstnärligt lagd av mig så att när jag jobbar för mycket eller ger bort min tid så då blir jag dränerad och platt och jag mår inte bra. Och livet kan också kännas meningslöst om jag hela tiden gör det som andra vill att jag ska göra. Men sen när jag listar ut att halvtid är min gräns, det kan jag klara av för att få in pengar för att sen göra det jag vill. Då har jag fått balansen så att jag mår bra och det är ju en framgång.
Jag tycker det är en oerhörd framgång, David. Därför att jag möter ju många människor i vägledning och på kurser och sådär. Och ofta så felet de gör är att de jobbar ihjäl sig. De jobbar jättemycket. Därför att de ska jobba jättemycket nu, för sen ska jag göra det här. Liksom. Och jag brukar säga till människor, titta hur mycket du behöver i lön. Och sen går du ner så att du inte jobbar mer än du behöver. Så att du liksom kan betala din hyra och får lön då för det, de här måsterna som du, det du vill göra i livet. Och sen använder du den andra tiden och gör annat. Och det kan innebära att man går ner 70% i tid och bara jobbar 70% till exempel. Och då har jag 30%. Jag kanske har en hel dag eller en och en halv dag i veckan som jag kan göra åt annat. Mm. Eller göra annat på då. Det som är så fascinerande är att folk har såna fantastiska bortförklaringar varför de inte gör det. Så att liksom, tanken är troligtvis väldigt skrämmande när de tänker att de ska gå ner i tid. Det är ju också det. Jag har ju släktingar som närmar sig pensionsåldern. Och det finns en, de som har jobbat heltid, de vet ingenting annat. För det finns en skräck hos de personerna att vad ska jag göra när jag blir pensionär? Vad ska jag göra då? Ska jag bara gå här hemma? Och då har jag sagt att, men vad då? Du får ju betalt för att vara ledig. Jag vet att du älskar att läsa böcker. Nu får du betalt för att läsa en bok. Du gillar att plocka bär. Du får betalt för att plocka bär. Så att på något sätt så har jag kommit fram till att det är ju de själva de är rädda för. De är rädda att möta sig själv. För de har inte gjort det. De har hela tiden varit upptagen med det yttre. Det är jobbet och det är barnen. Och hela tiden så ska man göra saker och ting för andras skull på något sätt. Men är inte det för att vi mäter framgången i yttre företeelser, i arbete, i vilket hus du har, vilka bilar du har, vilka relationer du har, vilka vänner du har och så vidare. Mm. Och vi mäter inte framgång i ett välmående inifrån oss själva. Nej, och det är kanske där någonstans man hittar definitionen av framgång. Man kanske istället ska säga lycka. Mm. Till exempel kanske är bättre, för då kommer man att göra andra val. Säger man framgång, då hamnar man direkt i ett tankemönster som är kopplade till den här samhällsstrukturen. Jag tänker, för när jag tänker framgång så tänker jag trygghet. För mig är det viktigt att ha en grundtrygghet. Så jag känner liksom att jag har tak över huvudet och kläder på kroppen och mat på bordet och den där biten. Mm. Och har jag den, då kan jag ju liksom välja att använda min tid till nästan vad som helst övrigt, så att säga. Mm. Så för mig är framgång väldigt mycket att jag har de här grundläggande behoven tillgodosedda. Liksom. För kan jag ha det, då känner jag liksom att jag är på en plats i livet där jag kan vila i mig själv också på något vis. Jag brukar tänka ibland på de här som är sjuka och kanske är beroende av Försäkringskassan eller människor som hjälper dem. Att det är en oerhörd otrygghet egentligen, därför att du är beroende av någon annan. Mm. Och jag tror att det är en nyckel att kunna känna sig oberoende. För mig är det också kopplat till framgång. För jag brukar tänka ibland när jag är sjuk till exempel, för jag kan ju vara väldigt sjuk själv. Och när jag är väldigt sjuk själv, då blir jag beroende utav människor i min omgivning. Och det är så intressant, därför att då, jag förstår att ordet framgång är så intressant och det är kopplat till att jag själv upplever i livet. Men vi kanske borde bryta ner framgång i många små beståndsdelar. Som trygghet, vara oberoende eller självständig. Och liksom så att när man har lagt alla de där små pusselbitarna, då har man som en helhet, så har man framgång då. Mm. Jag tänker på varför skilde jag mig första gången 92. Det var nämligen så här, vi hade en stor 8-rumsvilla. Vi hade 2 företag, för jag hade mitt företag, han hade sitt företag. Och vi hade 4 bilar. Och då kände jag bara liksom, för framgångarna bara växte och växte och växte. Om man ser det materiellt. Mm. Men då sa jag till han som jag var gift med då, jag kände att det här funkar inte. För jag kände att familjen gled ifrån varann. Och jag sa, vi säljer allting, flyttar in i en 3-rumslägenhet med barnen, säljer alla bilar och så umgås vi i familjen. Han ville inte det.
han gillade det här materiella som vi hade. Mm. Och det gjorde också att vi bestämde oss för att skiljas faktiskt. Därför att jag kände att jag vill inte leva det livet och han vill leva det livet. Så det är så intressant, jag tänker det här med hur människor ser på vad framgång är och vad som är viktigt. För mig var det inte viktigt med de här, det är inte viktigt att ha sommarstugor, bilar, hus. Utan för mig är det oerhört viktigt vad jag gör av min tid under en dag. Det är också mm. framgång för mig. Alltså att förvalta sin tid på bästa sätt måste ju på något sätt vara det viktigaste här i livet. Ja, för jag tänker att den personliga framgången i att jag känner att jag är på rätt plats mm. gör ju också att jag liksom rullar ut en annan energi i världen, tänker jag. Mm. För jag menar, istället för att gå och vänta på att sen ska komma. Ja, det är ju det att man alltid ska vänta på framtiden. Om jag jobbar nu och får mycket pengar, jag jobbar som tusan, då kan jag leva loppan när jag blir äldre. Men själva grejen är att för det första vet man inte om man lever när man blir äldre. Så att man kan ju jobba i 20 år mer än heltid och sen bara dö. Då har man njut av livet. Så att vi måste ju leva här och nu. Varje dag är viktig. Och jag kan ju bara gå till mig själv också att pengar är viktigt till en viss aspekt. Och när jag jobbade så pass mycket som jag gjorde, jag tog ju på mig extra jobb till och med för att över heltid. Och jag tjänade ju bra pengar på så sätt. Och jag fick ju över, jag sparade ju 15 000 i månaden efter allting. Men till slut insåg jag att jag är ju inte lycklig. Jag är ju inte glad. De här pengarna saknar helt betydelse. Jag vet att jag var vid ett vägskäl att liksom, om man härdar ut nog länge, då kan man liksom stålsätta sig och så slutar man känna. Då hade jag kunnat fortsätta jobba sådär egentligen hur länge som helst. Men jag valde att istället trappa ner. Jag tänkte, det här går inte längre. Jag mår så dåligt. Det finns ingenting i livet som rättfärdigar det jag gör. Jag offrar mina kompisar, min familj. Jag är alltid på jobbet. Och vad får jag för det? Jag får siffror på ett konto som jag aldrig använder. Och de här timmarna som jag har varje dag, 24 timmar per dag, ja, men då ger jag ju bort hälften till en arbetsgivare som byter ut det mot siffror på kontot. Och jag är ju ägd på så sätt. Jag äger inte ens mitt liv om jag ställer upp på det här. Så där någonstans så gick jag ner till halvtid. Och jag kom fram till att jag ska inte kompromissa med min frihet. Och där gjorde jag min största framgång som la grunden till där jag är idag. Och det är ju lite grann det som jag har gjort också. Att jag har ju haft... Jag har varit sjuk i stor del av mitt liv då, av olika anledningar och sådär. Och det jag har gjort är att jag skulle inte kunna, jag kan alltså inte gå ut i samhället och söka ett arbete hur som helst. För jag tål inga dofter till exempel. Jag tål inga som helst kemikalier. Så jag kan inte sitta i kassan på ICA eller jobba med människor som har parfymer och sådär. Det går inte, för då blir jag sjuk. Och då istället för att ringa till Försäkringskassan och gå till doktorn och bli sjukskriven, så tänkte jag så här, vad kan jag göra då utifrån den kapacitet jag har? Och det gör att jag idag kan, jag jobbar mindre, jag har ett mer värdefullt liv och min hälsa är helt klart förbättrad också. Mm. Så att det är så mycket som följer med, och för mig är framgång inte att jag, precis som du sa, kan lägga pengar på banken, köpa mycket materiella saker. Utan att jag kan vakna, slå upp ögonen på morgonen när jag vaknar och känna att åh, vilken fantastisk dag, vad vill jag göra idag? Lite grann så. Och ändå göra nytta i mitt eget liv, göra nytta för människor och vara en del av att göra nytta i samhället också faktiskt. Mm. Så att du tar tillbaks din egen frihet på något sätt och börjar leva ditt liv efter dina villkor. Ja, efter mina förutsättningar skulle jag vilja säga. Jag tänker på idag, vi har människor som har diagnoser och det är sjukdomar och det är utbrändhet och det är Gud och hans moster. Liksom sådär. Vi har så mycket bekymmer. Alla människor har någon grej med sig på något vis, oftast. Mm. Och för mig handlar det väldigt mycket om att titta på vilka resurser har jag och vilka resurser har jag inte. Och hur vill jag utforma mitt liv utifrån de begränsningar eller möjligheter som jag har. Det är så, ja, just det. Då kan man ju välja bort lite saker också. Ja. Om jag till exempel råkar kapa av mig ena handen, då kanske jag inte ska drömma om att bli en perfekt snickare.
och stå Nej. Och spika med hammare. Utan då kan man välja bort det och så väljer man någonting som man tycker är intressant, man brinner för och som är realistiskt. Ja, och det sa du ett nyckelord. Framgång tror jag är att vara realistisk också. För att är du inte realistisk när du jagar framgång så kommer du att jaga luftslott så småningom. Mm. Och luftslott, de kommer alltid att braka. Det är som en hägring i öknen. Ja, lite grann så. Ja, det var vårat samtal om framgång, David. Och jag känner, jag har ingen aning om vad vi har pratat om, men jag tror att det blir bra. Det brukar vara bra och intressant det vi pratar om faktiskt. Och det vänder lite grann på tankar och funderingar. Och förhoppningsvis att de som lyssnar nu också börjar fundera på, vad är framgång för mig egentligen? Och hur vill jag leva mitt liv så att jag känner att jag har den framgång jag vill ha? Mm. För framgång är ju individuellt. Absolut. Glöm inte det. Det tror jag också. Tack för att ni har lyssnat. Mm. Tack David. Tack. Vi hörs och ses. Det gör vi. Hej då. Hej då.